Pappa, snømmen har blitt levende. Hei, mitt vinterland. Velkommen til julegatan. Jeg måtte si det på svensk, tenkte jeg, for at du skulle føle deg hemma. Nei, jeg ikke så godt. Ikke minst. Hjemme. Hjemme, ja. Ikke så godt. Velkommen. Takk. Ja. Du, Carola, det er, i dag er det lille julaften, og du er vekke fra familien og sånt, men når du ikke er her i julegatan med oss, hvordan, alle har sine spesielle tradisjoner lille julaften. Hvordan er dine tradisjoner lille julaften? Ja, då firar jag det med mamma och pappa och min familj hemma. Vi brukar sitta då runt granen och skriva rim på våra julklappar till varandra. Rim? Rim, ja. Sådana små verser alltså? Ja, just det. Så här, så man skriver nog söta, fina verser till varandra. Det är ofta sånt som uppskattas mest faktiskt. Kolla, på packen där. Ja, på packen. Gör inte ni det? Nej. Är någon, plejer dock att skriva sådana små rim... på kakene? Det är väldigt vanligt i Sverige. Akkurat. Det är en hyggelig tradition att ge vidare. Ja. Du har ju hållit på en ganska god stund också nu, har du det? Och synge. Sjunga. Snacka bäst norska. Ja, jag syns jag snackar bäst norska. Ja. Ja. Hvor gammel var du første gangen du opptrådde? Ja, første TV-programmet jeg gjorde, da var jeg 11 år. Hvor gammel er du? 11. Du er 11? Ja. Men det her er ikke ditt første? Nei. Nei. Nei, men da var jeg 11 år når jeg gjorde mitt første TV-program. Og det var min syster faktisk som anmeldte meg til en talangjakt. Ja. Og der sjøng jeg en låt da. Rock'n'roll eller vad? Nej, det var inte riktigt rock'n'roll. Det var en liten visa som jag lärde mig när jag gick en teaterskola.